All right, varmt välkommen till dagens Q&A-avsnitt. Idag så låter jag vikterna vila från mina muskler och istället så tar jag mig tiden att svara på era frågor. Frågorna är hämtade från Instagram, så ifall du vill skicka in frågor till nästa Q&A-avsnitt så är det bara att gå in och följa mig på Instagram. All right, vi kör igång direkt. Jag ska inte slösa på någon tid utan vi börjar direkt. Vilka skulle du vilja kollabba med? Så det finns många som jag hade velat göra kollabs med. Det finns faktiskt väldigt många som jag hade velat göra kollabs med. Och dessutom i allmänhet så uppskattar jag att göra samarbeten. För att det är alltid kul att träffa nya människor. Men det finns faktiskt en person som jag hade velat göra en kollab med. Betydligt mycket mer än någon annan om jag ska vara ärlig. Det finns en person som jag har velat träffa och prata med väldigt länge. Sanningen är att jag har skrivit till honom. Både på Instagram. Och jag har även skickat brev till honom. Alltså riktiga fysiska brev. Men jag har inte fått något svar. Så tough shit. Denna mannen är Martin Källström. Så jag hade jävligt gärna gjort en kollab med Martin Källström. För er som inte vet så är Martin Källström tveklöst det största monstret som Sverige någonsin har producerat. En kroppsbyggare. Alltså helt absurt jäkla stor kroppsbyggare. Och dessutom ovanpå det så har han vad jag brukar kalla för levt mycket liv. Alltså han har gjort väldigt, väldigt mycket i sitt liv. Han har varit med om väldigt mycket. Och människor som har varit med om mycket i livet är någonting som jag ser upp till. Om jag ska vara helt ärlig. Men jag ser upp till människor som har levt mycket, som har varit med om mycket. Och dessutom så är det människor som jag tror att man kan lära sig mycket av. Så därför hade jag verkligen velat göra ett samarbete med Martin Källström. Och jag tror att inom ett år så tror jag att min kanal är så pass stor att det vore dumt för honom att säga nej till nästa gång jag skriver till honom. Så Martin Källström hade jag velat göra en kollab med. Sen finns det flera andra också, men vi nöjer oss där för denna gången. Hur gammal var du när du började gymma? Jag var 19 år gammal och jag minns det som om det vore igår. Hur jag tänkte att, fan varför började jag så sent? Och så bara tänkte jag på alla andra, du vet. Andra killar som började i högstadiet när de blev 15. Och så tänkte jag, shit, alltså jag ligger 4 år efter de som började då. Varför började jag så sent? Jag tänkte liksom, alltså det här är ju ett jävla elände. Jag kommer aldrig komma ifatt för jag började så sent. Och nu när jag är 28 och börjar närma mig 30 så tänker jag, fan vad löjligt att jag tänkte så ens. För att om någon skriver till mig och de är i min ålder och säger hej, jag vill börja träna, det är för sent. Bara fuck nej, det är inte för sent. Det är bara att köra liksom. Men det är kul det där med perception, liksom hur man ofta ser och förstorar saker som skulle kunna vara ett underläge men som inte alls behöver vara det. Och dessutom så ser jag också fördelen med att vara lite mer mogen när man börjar. Alltså även fast det självklart är bättre om man har tränat sedan man var 15 än om man tränat sedan man var 19 som jag var. Alltså det kommer ju med fördelar. Men ändå om man börjar gymma när man är 19 år gammal så har man en annan mognad i sin personlighet. Så jag missade till exempel inte några träningspass när jag började. Utan jag körde alla träningspass alltid. Jag missade aldrig några pass. Och det kanske jag inte hade gjort eller klarat av ifall jag började när jag var 15. Så att oavsett när man börjar så är det egentligen bara att köra. Och det finns ett japanskt ordspråk som säger så här. Den bästa dagen att plantera ett träd var för 20 år sedan. Det näst bästa tillfället är nu idag. Och med det sagt så kan jag säga att det är egentligen bara att börja köra. Och när man än började träna så är det inte att haka upp sig på det. Vilka prestationshöjande kan man ta och ändå slippa gyno? Så gyno kommer ju från att man får för mycket östrogen. Och sen så finns det också en genetisk aspekt. Alltså att vissa kan ha mycket östrogen och ändå får gyno. Vissa får gyno väldigt lätt. Generellt sett om man vill ta prestationshöjande preparat. Om man vill slippa gyno. Så vill man gå mer på de torra preparaten. Alltså de som gör så att du inte binder så mycket vätska. Alltså de som inte omvandlas till östrogen så mycket. Och då är det DHT-preparaten som man kollar på mer specifikt. Så du kan liksom söka på Steroid Family Tree. Och så finns det en gren där det står DHT. Och det är de preparaten som generellt sett är torrare. Så vi snackar typ Masteron, Primo,
Jag vet inte ifall EQ tillhör den grenen, men EQ är också rätt så torrt. Det är torrt. Vad har vi mer? Winstrol. Jag rekommenderar kanske inte Winstrol jättemycket, det är jävligt toxic, men ja, i alla fall, DHT-preparat, sådana preparat som inte omvandlas till östrogen är the way to go. Sen så vill du alltid ha en testosteronbas, alltså du behöver alltid ha testosteron i basen oavsett. Så glöm inte bort det, utan det många gör då är att de börjar med testosteron, de höjer det så långt som det går utan att man får problem som gyno. Sen hittar man sin sweet spot i hur mycket testosteron man kan hantera. Och sen ovanpå det nästa preparat man lägger på då. Då lägger man på någonting som, ja men i ditt fall, ifall du vill se till så att du slipper gyno eller om du är gynokänslig, så väljer du ett torrt preparat, ett DHT-preparat. Vad är din utbildning? Så vi kan väl börja på gymnasiet, för det var väl där man gjorde de första valen. Jag gick teknik på gymnasiet. Och det var helt rätt val för mig med... Ja, men jag är inte kunskapsmänniska. Jag lär mig inte saker utan till. Det är bara inte så jag är. Jag kan inte lära mig en massa information och bara memorera det. Däremot så har jag rätt så lätt för matematiskt tänk, logiskt tänk, rationellt tänk. Så teknik var perfekt. Så jag gick teknik på gymnasiet. Och sen så gick jag då på lärarutbildningen för att bli matematik- och fysiklärare. Men jag hann bara... Hur många terminer gick jag? Alltså det var mycket annat skit då också. Jag ska lägga till det. Det var mycket annat skit. Så att jag gick längre tid än vad jag fick terminer avbockade. Men jag hann läsa lite matematik och lite fysik och en del pedagogik. Och jag skulle säga att det var väldigt lärorikt. Matematiken och fysiken var ju kul för att... Jag vet inte, det var faktiskt kul. Jag erkänner det även fast jag... Så här är det att... Plugget och det akademiska har alltid varit väldigt ångestladdat för mig. Det sättet att lära sig på, den utlärningsstilen, det är att man sitter i ett klassrum och man ska lyssna på läraren, sen ska man göra uppgifter och så vidare. Det har aldrig funkat för mig. Det är bara inte så jag lär mig. Det har aldrig funkat för mig och jag har varit jätteobekväm bara i allmänhet liksom när det kommer till skolan. Och jag kan ju säga så här att jag är inte obegåvad intellektuellt, men om man kollar på mina betyg så kan det se ut som att jag hade väldigt svårt. Bara för att sättet som skolan lär ut på inte matchar mig. Så, fuck it, vi gör det mer konkret. Jag tror att i snitt i gymnasiet så tror jag hade D i betyg, i snitt. Jag hade något jättebra betyg här och sen så hade jag något F där och så vidare. Men när jag skrev Mensas demo IQ-test, alltså IQ-testet som finns på Mensas hemsida att göra gratis, så fick jag felfritt och enligt det testet ska jag då vara på 130 plus IQ liksom. Sen jag kan haft tur, vem vet. Men jag menar, jag är i alla fall, jag är inte dum. Det är det jag menar att säga. Men jag har aldrig passat in i den akademiska världen. Det har bara inte passat för mig. Och även när jag pluggade på universitetet så kände jag mig utanför, jag kände mig udda, jag kände mig som den fula ankungen. Jag vet inte, jag bara kände att jag passade inte in där. Så att min utbildning kanske inte är det jag skryter med mest om jag ska vara ärlig. Hur kommer det sig att du är så jäkla duktig på skrivstil? Som jag sa innan, jag var inte så jävla duktig i skolan, det var inte min grej. Så jag hade ju den fulaste handstilen. Jag skrev långsamt och jag skrev fult och bokstäverna var liksom i olika höjd och vissa bokstäver kunde man inte se skillnad på och så vidare och det var riktigt, riktigt illa. Så detta var bara ett par månader sedan. Så det har inte ens gått ett år sedan jag bestämde mig för att, ja men jag vill lära mig en ny skill och det ska vara en skill som går att applicera över ett brett fält och det ska vara någonting som, ja men det känns som att det är en bra sak att kunna bara. Och då tänkte jag, ja men fuck it, jag lär mig skrivstil. Och jag tror också det är en sån grej att jag var sur över att jag presterade i skolan då. Alltså, jag var sur över att jag presterade dåligt i skolan. Och jag kände att jag är inte alls dålig, tänkte jag. Så att jag sa, ja men nu ska jag lära mig skrivstil. Och hur lärde man sig skriva i skolan? Jo, man tog ett papper och sen skrev man A. Och sen skrev man A och sen A. Så det jag gjorde var att jag googlade skrivstil. Jag tog upp en bild på Google Bilder med alfabetet i skrivstil. Sen så fyllde jag en A4-sida med bara A. Sen en ny A4-sida med bara B. Och sen så gick jag igenom hela alfabetet.
efter det så fyllde jag flera stycken av fyra sidor med alfabetet. Så jag skrev liksom alfabetet. Alltså A, B, C, D, inte alfabet, utan A, B, C på hela sidan. Och så gjorde jag så på rätt många sidor. Sen så gjorde jag hela skiten igen, fast med stora bokstäver. Och sen efter det så började jag skriva ihop meningar och försöka pussla ihop saker och försöka, ja, men lära mig skriva snyggt helt enkelt. Och jag måste säga att det funkar. Så jag bara bestämde mig för att fokusera. Och när jag bestämde mig för att fokusera och för att faktiskt försöka göra det bra, då gick det. Vilken split är bra beroende på om man är nybörjare, intermediate eller advanced? Som nybörjare så tycker jag att det är viktigt att man får in en viss mängd volym och en tillräckligt hög frekvens. Så jag personligen är ett fan av 5x5 upplägget, alltså att man kör 5 reps och 5 set på de olika compoundövningarna. Anledningen varför jag gillar 5 reps är för att det är väldigt svårt för en nybörjare att koncentrera sig lika bra på rep nummer 11 som de gjorde på rep nummer 3. Och för att få upp volymen så gör man dem många set. Så jag gillar 5x5 strukturen på de olika övningarna. Och självklart som nybörjare så vill man ha mycket basövningar med, för att det innebär att då lär man sig hur kroppen rör sig. Man lär sig hur ens egna kropp rör sig och så blir man duktig på det och man bygger självklart upp styrkan. Specifikt träningsprogram skulle jag nog inte säga så, men frekvens. Du vill liksom träna varje muskel minst 2 gånger i veckan, gärna 3. Push pull legs är ett bra program. Intermediate skulle jag säga att jag hade kickat upp lite grann, så att jag hade kört mer åt 12 reps, 3 set hållet. Oj, ursäkta mig. Så att jag hade gått över lite mer på högre reps. Alternativt att jag hade kört topset och backoffsetet modellen. Så att du kör 2 set på varje övning. Enda målet är egentligen progression, alltså att köra ett tungt set på sig mellan 5 och 8 reps. Bli så stark som möjligt, pressa vikten bra. Och sen så det andra setet som är backoffsetet. I mina ögon så är det ju typ hypertrofisättet. Det är det sättet som ger musklerna. Och där ligger du på kanske mellan 8 och 12 reps. Jag vet inte, det är väl lite olika vad folk säger, men generellt sett. Och push pull legs funkar bra där också. Men när man börjar bli intermediate så tror jag att man börjar se också vilka styrkor och svagheter man har i sin fysik. Så man inser att ja, men jag har djuriga ben, men jag har dåliga armar till exempel. Då kan man ta push-pull-leg-modellen och modifiera den så att det andra benpasset man har byter man ut mot till exempel ett armpass. Så att man gör liksom modifikationer baserat på ens egna kropp och ens egna vision om vad man vill bygga, hur man vill bygga sin kropp. Om man tycker att jag har tillräckligt stora ben, ja men fuck it, byt ut ett benpass mot ett armpass liksom. Så att du kör ben en gång i veckan och sen så kör du armar en gång extra i veckan. Som är en modifikation. När man är advanced så skulle jag säga att det bästa träningsprogrammet är att inte ha ett träningsprogram. Utan att varje dag egentligen anpassa sig efter situationen. Och då utgår jag ifrån att man inte är en lat jävel som helt plötsligt säger att jag skippar ben. Utan att man faktiskt, man har ju liksom strukturen i sig. Man vet hur man tränar. Man vet om att man liksom ska ha en viss frekvens. Man ska få in en viss volym. Man ska köra de olika övningarna. Man har koll på alla basics. Men att man snarare anpassa sin träning efter dagens unika förutsättningar. Så ifall någonting känns lite konstigt i ryggen till exempel, så kanske man skippar knäböj. Så det är mer det jag hade sagt på advanced nivå, att man måste bli mer flexibel efter sina förutsättningar. Och också även för att man lyfter mycket tyngre vikter, så att ni som lyfter tunga vikter vet skillnaden liksom i hur kroppen blir belastad jämfört med när man lyfter lite lättare vikter. Och därför så måste man kunna anpassa sig bättre när man är på högre nivå. Ska du tävla 2024? Det är väldigt osannolikt att jag skulle tävla detta året. Jag har fortfarande en del muskler kvar att bygga för att jag ska kunna prestera så som jag vill prestera. Däremot nästa år kanske, vi får se. Men jag tänker inte gå upp på scenen utan att helhjärtat vara övertygad om att jag kommer vinna. Och det hade jag inte varit för att gå upp på scenen nu. Favoritfilm. Jag har många favoriter. Jag kan säga så här att om man ställer den här frågan till mig på morgonen eller på kvällen så kommer man få olika svar. Om man svarar på frågan mig på en tisdag eller en lördag så kommer man få olika svar.
Så att, och alla svar är förmodligen sanna, det är bara liksom vad som kommer till mig i stunden. Men jag kan säga att en favoritfilm jag har, det är ju Shot Caller. Så det handlar om en man som har otur i början av filmen, eller i början av resan liksom av filmen. Och sen så får man se hur den adapter helt enkelt. Så att det är en testofilm. Jag kan säga det att alltså, om du inte kan relatera till testokänslor eller testobeteenden så kanske det inte är en film för dig. Men alltså, det är ju en testofilm och den är jävligt bra. Alltså trycket i den filmen, alltså känslan, stämningen i den filmen är skitbra. Och det handlar, i mina ögon så handlar det bara om att de demonstrerar hur en good guy, men som är jävligt kompetent, kan adapta och anpassa sig till situationen. Så det är egentligen det jag gillar mest med filmen, det är hur duktig han är på att anpassa sig. Alltså att han är liksom ren kompetens och kan anpassa sig efter situationen som man aldrig någonsin föreställt sig att han skulle hamna i sitt liv. Hur är man bra framför kameran? Det är en bra fråga. Jag skulle säga så här att jag försöker fånga snarare än att skapa. Skillnaden är att jag försöker inte bete mig på ett visst sätt framför kameran, utan jag försöker fånga mitt beteende på kameran. Så skillnaden är att jag försöker bara vara den bästa människan som jag kan vara och sen fånga det på kamera istället för att försöka skådespela någonting och filma det. Så min lösning är egentligen att försöka jobba på personlig utveckling och bli den bästa människan man bara kan bli och sen bara fånga det på kamera snarare än att försöka skådespela fram någonting framför kameran. Så det är vad jag gör i alla fall. Sen vet jag inte, andra kanske lyckas på andra sätt, men min strategi har alltid varit att bli den bästa människan jag kan bli, ha så kul som möjligt, bara göra allting så bra som möjligt, men göra det på riktigt och sen fånga det på kamera istället för att försöka skådespela fram någonting till kameran. Vad ska jag fokusera på för att börja bygga min kropp? Okej, så med det, jag antar att du då är i början, du är nybörjare. Så jag skulle säga så här, välj ett träningsprogram, inte jättenoggrant vilket, se ett push-pull-legs-träningsprogram och följ det programmet. Sen så vill du träna hårt, det innebär att det räcker inte att du går in i övningarna utan du måste anstränga dig. Du vill använda så bra teknik som möjligt, så bra utförande som möjligt. Så det är de två första stegen, att sätta de två. Att följa ett träningsprogram och träna hårt och med så bra teknik som möjligt. Nästa steg skulle jag säga är att räkna kalorier. Det är där du kommer få mest bang for your buck. Nästa steg efter det skulle jag säga är att räkna protein. Så att du får i dig tillräckligt mycket protein. Och gärna sprida ut det jämnt över dagen. Och det sista steget skulle jag säga är att se till så att du sover tillräckligt mycket och att du faktiskt återhämtar dig. Om du gör dessa fem sakerna rätt så har du alla förutsättningar för att bygga muskler och utveckla din kropp i flera år framåt. Är hantelpress den bästa övningen för bröst? Ja, förmodligen. Faktiskt, bara straight up. Ja, förmodligen. Faktiskt. Sen man kan ju ändra väldigt mycket i hantelpressen. Och det är nog en anledning också varför det är en av de bästa övningarna. För att du kan ändra motståndsprofilen i hantelpressen. Du kan ändra vinkeln för hur du träffar bröstet. Det är bara en bra jävla compoundövning. Jag skulle säga att jag förmodligen säger hantelpressen den bästa övningen för bröstet. Vad tycker du att den yngre generationen behöver lära sig mer av? Okej, två stycken saker kan jag säga nu. Och dessa två är lite sammanlänkade också. Den första saken som jag upplever att den yngre generationen har lite svårt för, det är att förstå respekt och hierarkier. Det innebär att det finns människor som är bättre än dig, som är på högre nivå än vad du är. Och du måste respektera det. Och lösningen är inte att kasta smuts uppåt och att hata och att hata och att kasta skit och att försöka hitta fel hos den personen. Utan lösningen är att respektera den personen och om du har möjlighet fråga om tips, fråga om hjälp så att du själv kan komma upp. Men jag upplever att det finns en viss respektlöshet tyvärr bland den yngre generationen. Och det kan hända att det är någonting som alla generationer alltid har sagt om den yngre generationen. Så det kan hända att det inte är ett nytt fenomen, men någonstans upplever jag att den yngre generationen har svårt för att respektera och acceptera att det finns hierarkier och att det finns människor som har kommit längre än dem själva. Den andra saken som jag önskar att den yngre generationen kan förstå lite bättre, det är att det finns två typer av människor. Det finns människor med rättigheter och det finns människor med skyldigheter.
Om du är en människa med rättigheter som går runt och säger jag ska ha detta, jag förtjänar detta, detta är min rättighet. Lagen säger att jag har rätt till detta, regler säger att jag har rätt till detta och så vidare. För varje rättighet som finns så finns det en skyldighet i andra änden. Det innebär att om du har rätt till någonting så är det någon annan som måste leverera det till dig. Det finns väldigt, väldigt, väldigt många människor med rättigheter. Och det finns inte så många människor med skyldigheter. Det finns inte så många människor som tar ansvar för att dessa rättigheterna ska levereras. Människorna som är på väldigt hög nivå, the top 1%, eller hur man än vill formulera sig, de människorna som är långt ovanför en average person, det är människor med skyldigheter. Det är människor som levererar till de människorna som har rättigheter. Och eftersom att det finns väldigt många som vill ha rättigheter och inte så många människor som vill ta ansvar och ha skyldigheter, så kommer dessa människorna som tar ansvar, som har skyldigheter, att excella över dessa andra människorna. Alla människor med rättigheter är beroende av människorna med skyldigheter. Och därför så kommer människorna med skyldigheter att separera sig från mängden. Och dessa människorna som tar ansvar och som levererar och som hjälper världen kommer att bli de människorna i toppen. Så det jag vill att alla i den yngre generationen ska förstå är att om du vill excella, om du vill utvecklas förbi andra, om du vill separera dig från mängden, så är lösningen att ta ansvar och att hålla dig själv till en högre standard än vad alla andra gör. Berätta om din handtatuering. Jag har väldigt länge vetat att jag ville ha denna. Skillnaden är att jag trodde att jag skulle skaffa den när jag var typ så här 50-60. Så visionen var att jag skulle liksom ha ett stort skägg, en kostym, jävligt välvårdad, kanske glasögon eller någonting. Och sen ha en handtatuering. Det var liksom min vision. Alltså full maffiaboss. Jag behöver inte sugarcoata det. Liksom, jag hade full maffiaboss-visionen i huvudet. Men istället så kom det snabbare till mig för att jag vände. Jag bara kände att ja, men jag vill verkligen ha detta. Och därför så skaffade jag den. Så jag har 4 symboler på mina fingrar. Jag har kärlek. Jag har tur. Och by the way, jag har alltid tur. Tur är missförstått. Tur är väldigt, väldigt missförstått. För att alla har tur och otur hela tiden. Det händer hela tiden. Det folk inte förstår är att när du har tur så kan du förstora denna turen. Och när du har otur så kan du förminska denna oturen. Så till exempel om man sitter inne på ett café och du går in en söt tjej, så har du tur och du kan förstora den här turen genom att gå fram och prata med henne. Eller så har du inte ens tur från början för du vågar inte gå fram och prata med henne. Om du är ute och du äter glass och det kommer en geting, så har du otur. Men du kan förstora den här oturen genom att få panik och börja vifta en massa så att den sticker dig. Eller så kan du förminska den här oturen genom att inse att ja, men det finns gott om glass här på min strut för att en geting ska kunna äta sig mätt och flyga härifrån. Så tur och otur är väldigt missförstått. Och i slutet av dagen så handlar det om du anser att ditt glas är halvfullt eller om ditt glas är halvtomt. Mitt glas är alltid halvfullt och jag har alltid tur. Så tur. Sen har vi lejonet, ledare. Jag går min egen väg. Och sen så har vi karma. Så detta är symbolen för karma. Och jag tror inte att karma är något hokus pokus grejs liksom som bara magiskt funkar. Men jag tror att leva livet som om att karma alltid existerar och alltid är där är en vinnande strategi. Det var fan det bästa sättet att avsluta videon på. Vi syns i nästa.